keep it or take off. Okej. Okay. Ah, ska jag ta med tröjan? Han skriver någonting. Stand up baby. Okej, nu är det. What the fuck? You're from Germany. I come from Germany också. I've been there 3.5 gånger. You have a nice belly button. But jag kan inte se. Okej, okay, tack för finger. Hey fatty boom boom. Åh, vad trevligt. Det är någon som filmer sin familj som sitter och äter frukost. Och så har webcamen igång samtidigt. Och så kollar de mot mig. Go do man. Nice leg. My bum. My bum. My sexy bum. I don't get it. California. Really nice place for my ass. I can sit down and eat some grass. I'm from Arizona, mate. Arizona. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Oh my god! Hello! Sex! Yes! Kebab och pommes! Donde esta roses? I fuck your mother! Fuck your sister! Fuck your brother! I'm gay! Hon är så trevlig, Kevin. Hon är så gosig. Jag gillar blåa klockor. Jag brukar äta dem till frukost, med lite mjölk. Okej. Jag blev faktiskt bannad från chatten.